Jag vill se ett EU som samarbetar nära med Storbritannien. Jag vill se ett EU som bidrar till att nästa generation europeer kan leva med fred, frihet och framtidstro. Och jag vill se ett EU som håller ihop och som gör att Europas länder i en allt mer föränderlig omvärld kan vara med och forma sin egen framtid.